När man letar efter höstkantareller så ser man oftast dem i klungor. Där. Och sen hittar du ett ställe, då finns det oftast på fler ställen. Här, kolla. Vilka fina. Här har jag hittat lite höstkantareller. Så här ser de ut. De är ihåliga. Och man känner att de är platta när man trycker på dem. Här. Dessa kan förväxlas som höstkantarell. Men om man tittar under till och jämför med en höstkantarell, så ser man ju skillnad på dem. De har inget hål. Då har ju dessa. Och de är gula. Det är ju inte dessa.